Dagens ilandsproblem. Jag har fått hem nya spel igen och måste försöka få in dem någonstans i hyllan. Och då blir det att man får lägga på så här, för att det är fullt. Och så tänker man man kan ta bort två Wii-spel så här, så kan man få plats med dem extra så. Men då måste ju Wii-spelaren ta i vägen någonstans. Och då ska de längst in där. Och då måste man flytta två här och två där och två där. Och sen så blir det hela vägen om. Och så blir det oftast att två från ett slags spel hamnar helt ensamt i någon annan hylla. Det här är helt sjukt.